Fy fan vad mycket fett! Ja. G gillar ketchup. 3 stycken. Där en till. Där en till. Och där en till. Jag tror inte det behövs med 6 stycken. Jo, jag tror det behövs för dig. Här äter man på fritt. 2 eller 3 peppar. Inte så mycket salt. Så tar man ett sugrör egentligen. Det behöver längre. Där. Blandar. Glömmer så här. Om tar 1, 2. Gör så här. Och så där. Gott. Så äter man pommes frites. Allergier.